Hej och välkomna till Internet World-podden, en podcast från Internet World och webbdagarna där vi diskuterar veckans snackisar på nätet. Jag heter Julia Skott och idag har jag sällskap av Urban Lindstedt, e-handelsredaktör på Internet World, och Martin Edenström som är marknadschef på den digitala byrån Nansen. Vad var det senaste ni googlade? Det senaste jag googlade var faktiskt ett alternativ till Google. Nu för tiden är ju integriteten en het fråga, så att jag googlade något som heter DuckDuckGo för att hamna på just DuckDuckGo och jämföra hur den var mot Google. Och det var ju spännande. Men Varför googlade du DuckDuckGo för att komma till... För att det är så Google fungerar idag, tyvärr. Men det är så roligt det här när de, Google släpper varje år så här, de mest googlade. Så det är alltid så här, Google, och inte bara Google, utan google.se kan vara det folk har googlat på. Eller aftonbladet.se. Ja, man har varit runt och föreläst runt om i Sverige med stora publik, med ett par hundra personer, och man har frågat, när använder ni någon annan sökmotor än Google senast? De få gångerna någon räckt upp handen så har det alltid varit en Microsoft-anställd. Så att, nej, Google är ju så totalt dominant. Man måste komma ihåg, if you type Google into Google, you can break the internet. Urban, vad sökte du på senast? Vad sökte jag? Nej, men det var ju så här vanligt journalistiskt arbete. Jag letade bokslut på stora online-aktörer i USA. Och kände att vad sexig din torsdag är. Ja, nej, men det är liksom investor relations och sen liksom Priceline. Då får man ju. Jag googlade faktiskt lite olika sätt som man kan skänka pengar om man vill att det ska gå direkt till verksamheten. Till exempel om man vill hjälpa papperslösa, ska man då prata med Röda Korset som har det som en av grejerna de gör, eller ska man hitta någon som jobbar direkt på? Finns det särskilda tjänster för det? För att hitta... Ja, men för att liksom ge pengar direkt till ett projekt eller något? Jag vet inte om det finns direkt... Det är intressant, det finns ju en organisation i USA som heter just Give Direct, som håller på... Och jag tror det var bara några så här ekonomistuderande som försökte räkna ut, gör en 100 dollar sedel mest nytta om den går genom en organisation eller om man ger den i handen till någon. För de vill ju hellre ge då pengar direkt till någon behövande i en fattig by eller någonting, än att det går genom en organisation med utbildning och så vidare. Vad kom de fram till? Ja, de kom ju fram till att det var bättre att ge pengar. De håller faktiskt på just nu med ett forskningsprojekt där de har haft faktiskt kontrollgrupp. Då tror jag att de har kontrollgrupp med en by som inte har fått någonting. Men det var faktiskt jätteintressant reportage i ett avsnitt av radioprogrammet This American Life, där de pratade både med traditionella hjälporganisationer och med de här Give Direct, där den traditionella hjälporganisationen tyckte det var lite cyniskt med kontrollgrupper. Jag tror inte att det finns någonting liknande i Sverige som Give Direct. Men det är väldigt olika faktiskt om man kan skänka direkt till väldigt, väldigt specifika insatser. Fast de sista veckorna så har jag varit in väldigt mycket på vad det nu heter, föreningsinsamling, för att kolla om fotbollsklubben Ängelholm har fått in några pengar än. För att jag är ju Hammarbyare då, så att jag hoppas att de inte ska få in så mycket pengar, för att går de i konkurs så vinner Hammarby 6 poäng liksom. Så där rakt av. Och jag är klar, jag kommer att gå upp i Allsvenskan. Så du är lite mer cynisk jag när det gäller Ängelholm? Jag är lite mer cynisk när det gäller Ängelholm, får jag erkänna. Nej, jag försökte just räkna ut så här, vad kan man ge direkt och vad kan man inte ge direkt. Men det går faktiskt ganska lätt att hitta sätt att ge. Nästan alla är numera bra på sms-givande. Vi ska prata lite om Facebook Atlas. Urban, vill du dra lite vad det är vi pratar om? Facebook Atlas, det är ju... Facebook köpte ju en annonsplattform förra året ifrån Microsoft, och nu har de liksom utvecklat den här vidare, och vad de framförallt har gjort är att de har ju lagt på hela sin, den kollen de har på sina användare, så att i det här annonsnätverket nu så kan du skapa perfekt demografi, du kan liksom skapa målgrupper som är åldrar och var de bor någonstans och kön och allting. Och då är det liksom man inte tänker så... att målgruppen 7 personer i ett visst kvarter. Liksom. Ja, oftast är det ju flera, men jag menar normalt sett så skapar man ju målgrupper, men då är det ju mera utifrån beteende på webben. Men här är det ju faktiskt precis vad de är. Vad de, i alla fall vad de har uppgett på Facebook att de är. Det är ju inte alltid det där stämmer. Men, och vad som är intressant med det här nya nätverket är ju att det handlar ju inte bara om annonsvisning inom Facebook där man är inloggad och så, utan det är ju ute på webben i stort, alltså med en väldigt stor räckvidd, vilket innebär att från att ha gått från ha i princip avidentifierade annonsögon
eyeballs, så går vi från där vi faktiskt kommer veta exakt vem som tittar på den här bannern. Och de här kommer ju driva det. Ambitionen de har här är ju att man dessutom ska locka folk att lämna ifrån sig sin mailadress när man handlar i en fysisk butik. Vilket innebär att man kommer kunna spåra folks exakt hur de har påverkats av marknadsföring även när de handlar i fysiska butiker. Det enda som saknas är lite eye tracking på det här, så kan de vara helt nöjda. Ja, alltså jag skulle säga att det här är lite större än vad man kan tro om man ser på det. Det har ju naturligtvis diskuterats så i USA och så där när de släppte det här. Men jag menar att idag så omsätter väl Google typ 10 gånger mer i annonsförsäljning än vad Facebook gör. Men jag tror att får de det här på plats och om inte användarna slår bakut när de inser att de verkligen är trackade ner på personnumret liksom, så tror jag att det här är det som kan göra att Facebook faktiskt går om Google i förhållande till i annonsförsäljning. Vad tänker du, Martin, om Facebook Atlas? Ja, men det här är ju häftigt verkligen, för att det är 5 år sedan nu då som Facebook släppte sin öppna graf just till sitt API, om man då ska hårdare. Och på det sättet så fick de just den här involveringen även i andra kanaler ute på webben, just med annonssystem och så vidare och så vidare. Men det som jag tycker är riktigt häftigt med det här förvärvet då från förra året som Urban just beskrev, det är just att du får möjligheten. Idag så vet man att ett köp på nätet kommer ju inte direkt och kommer ju inte oannonserat, utan det handlar ju om en stegvis påverkan då utav den individen. Och så måste man jobba idag. Det finns analysföretag som Forrester som har sagt att de som inte hajar det här och agerar på det, de är rökta då i framtiden. Och för att kunna konvertera då de här besökarna till ett köp eller till den aktion man vill att de ska göra, då måste vi kunna nå dem både i mobilen, nå dem just på webben i e-handeln och nå dem upprepat just i mailboxen när det handlar om. Och där just är då alla dessa inloggade, att Facebook fortsätter pröjsa Apple till exempel för att just komma med i färdiginstallerade i iOS och i iPhone-telefonerna, så folk fortsätter vara Facebook-inloggade, då är det här en jättegrej för att stegvis övertyga folk till köp. Hur tänker ni, hur hittar man balansen just om du säger att, så att användarna inte slår bakut, så att det blir användbart för den ena parten men känns okej för den andra? Jag tror i princip inte att användarna kommer slå bakut, för de verkar vara helt immuna mot, och det är bara vi så här liksom mer gråhåriga. Vad var rubriken på förra veckans podd, var folk skiter i integritet? Ja, det var det, och det tror jag stämmer, i alla fall bland de yngre generationerna. Det är nog mer vi som har några år åt nacken som tycker det här kan vara besvärligt. Men den andra stora grejen de löser med det här, det är ju cookie-frågan. För cookies fungerar ju sämre och sämre, men i och med att det här snackar ju om inloggade användare som dessutom kan gå mellan plattformar, mellan liksom mobiler och desktop och allting, och vara identifierade som samma person. Så för första gången kommer man verkligen kunna mäta hur annonserna påverkar folk. Och vad man ofta glömmer bort, för vi har ju hela tiden fokus på det digitala, men vi vet ju att det vanliga beteendet, och det här är inte bara i Sverige utan det är ju runt om i världen, så är det ju så att man kollar på nätet och handlar i fysisk butik. Det är inte tvärtom. Det är liksom bara vi nördar som håller på så att vi bara handlar allting på nätet. Och det finns ju folk som så här går till butiken, får hjälp av en expedit och sen handlar på nätet för att det är lite billigare. De finns, men de är mycket färre. Det är liksom kanske 10-15%. Medans, det är bara snåla människor. Ja, nej, men jag menar, du handlar ju olika, allting är ju situationsberoende. Liksom. Men just nu, 2014, någonting som jag hör ofta och får höra mycket i vardagen, det är just det med just om man har erbjudande workshoppar, att man pratar med de fysiska aktörerna. Mm. Vad kan vi ge för att få en e-post som fortfarande är limmat för att koppla an då e-handel till fysisk butik? Men vad kan vi just ha för workshop där vi tittar på, kan vi ge 10%, kan vi erbjuda kombinationer utav produkter till en billigare slant, kan vi berätta att vi har just den här fria frakten eller den här garantin eller vad det är, och sen just skapa en stegvis modell där man går ut med den typen av erbjudande för att få folk att återkomma till e-handeln sen. Och just erbjudanden blir ju där igen, man måste hitta balansen mellan användbart och creepy, om man säger så. För att, jag vet inte om ni läste den här artikeln som har gått runt i omgångar, känns det som, är för några år sedan, som berättar hur Target kan räkna ut att du är gravid innan du knappt vet det själv, vet i vilka, alltså alla de här grejerna. Och det var ju väldigt många som tyckte att det var väldigt creepy när man antingen inser hur himla riktat det är eller får läsa om det. Hur hittar man den balansen då? Att just när man ska ge erbjudanden som kan vara jäkligt smart
är det här när man ska slänga in lite ovidkommande grejer? Om jag ska vara helt ärlig så tror jag att man kan vara mycket brutalare än vad de flesta är. Om man vill sälja så tror jag att vi är alldeles för dåliga på att sälja i Sverige. Mm. Amerikanerna är duktiga på att sälja. De kan ju sälja vad som helst i vilken situation som helst. Men vi är alltid försiktiga. Går man in och tittar, jag har liksom roat mig med någon gång att titta på svenska och exempel England är de bättre på att sälja också. Titta på engelska sajter och svenska sajter i samma bransch. Alltså de engelska, det är galningunnar hela tiden och liksom stora blaffer med priserbjudande. Och sen kommer man till, vi snackar om resebranscherna, kommer man till svenska så här ving och det är sobert, det är vackert. Man känner ju bara att det är liksom designerna som är det är så här, att de lite så här harklar sig och säger om du kanske skulle vilja åka på en resa. Men det är faktiskt något positivt för vi i Sverige och ännu mer i Finland, det är de enda som slår oss på fingrarna. Vi är ju väldigt duktiga på design. Ja. Och det är ju någonting som gör just att det är lite svårt för oss att inse att det här råsäljet, det här tjatandet, det här ständiga pockandet. Om man vill sälja så tror inte det är bättre med en fet blaffa? Liksom. Jag håller totalt med. Ja. Det är bättre och det är så man måste agera för att faktiskt få uppmärksamhet. Ja. Så här man får liksom A och B testa blaffa versus det, Scandinavian. Men sen kan det vara också en modell där blaffan är nu för att vi vill visa på kunderna vad faktiskt, vilka erbjudanden de kan åtnjuta i det här läget 2014. Ja. Medan det försvinner senare när de har fått det förtroende för det här e-handelsvarumärket. Är Sverige en tillräckligt stor marknad för att man ska kunna få just så här bra underlag, bra riktade kampanjer? Ja, absolut. Eller det beror på hur smal det är. Men jag tror att folk som är nischaktörer, om vi snackar e-handel nu, nischaktörer i Sverige, de riktar ju sig oftast ut på många marknader. Och jag menar, är du en stor aktör så, jag menar, så många 100 000 besökare behöver du inte för att kunna styra upp sånt här. Jag tror att... Vad tänker du, Martin? Nej, man brukar prata om, alltså det brukar snarare handla om kronologisk längd med data just för att kunna mäta, snarare än mängd faktiskt. Det är det. Det kommer ju faktiskt också en annan Facebook-nyhet i veckan. I vissa avsnitt blir väldigt mycket Facebook. Att Facebook ska komma med en anonym app nu lite på sajten på internetworld.se, så tror jag rubriken är att Facebooks helomvändning. Nu vet vi ju typ ingenting om den här appen än, men vad tänker ni spontant, Martin? Det är just det ständiga att inte missa någon framtida trend, just antingen köpa upp det eller labba med det själva och bygga något eget, och de gör ju samma sak och ofta labba med det om de, när de inte har fått köpa. Precis, de har säkert börjat i den andan. Men de gör ju samma sak med meddelanden som försvinner, alla Snapchat och så vidare. Så att jag tror inte att det är mer än så. Men det är ju en intressant tanke i och med att anonymitet har inte varit synonymt med Facebook sen, fram till nu. Vågar man lita på att meddelandena försvinner eller andra anonyma funktioner? Det vet man ju att de inte gör. Det går ju alltid att kringgå den där. Så att, men jag tror ärligt talat att inte folk... Det är ju mest ingen som använder de här tjänsterna. De bryr sig inte. Jag tror inte de. Det känns inte så. Skulle ni använda en anonym Facebook-app? För den ska vara separat från Facebook på något sätt. Men är inte det här någon förtäckt sån här otrogen app? Eller vad går det ut på? Alltså det är väldigt lätt att bli någon sån här surgubbe, present company excluded. Nej, ja. att bli så här, det är otrohet, det är mobbing. Det är liksom... Fast det finns ju, alltså jag lyssnade på en fantastisk dokumentär från Pakistan. Där det visar sig att, jag menar... De här områdena där man ganska extrem islam och sånt. Och det är inte så lätt att vara homosexuell där. Men det visar sig att det var inte så besvärligt att vara homosexuell i Pakistan. Bland annat för att de hade appar. Så att man hittar sina partner enkelt. Men vad som var sorgligt med den här dokumentären var att det var inga problem att få ett ragg för natten. Svårigheterna var att gifta sig och bo ihop med någon. Det kunde du bara glömma. Liksom. Men ett ragg på natten, inga problem. Och åkte du fast så var bara muta polisen för att de var så korrupta. Liksom. Så det var en ganska... Det är då man får situationer där den ena måste låtsas vara den andras städare eller någonting. Ja. Har hänt genom decennierna. Ja. Vi går vidare till en helt annan del av världen, fast typ samma som vi är i nu. Norge har bestämt sig för att ändra gränserna för moms och tull. För e-handel. Du får sammanfatta som det här vi igen. Som vi vet, men alltså, norrmännen är ju ett av de folk i Europa som handlar mest på nätet. Och det finns massa anledningar till det.
Och de har haft en gräns som är upp till 200 norska kronor så får de handla tullfritt och momsfritt. Och det är ungefär 220 svenska kronor. Ja, lite drygt. Men 222 sa Google igår. Okej, ja men då stämmer det. Och nu i nya budgeten som släpptes här i veckan så kommer de höja den här gränsen till 500 norska kronor. Vilket innebär att ja, men då blir, alltså det är ju ex-moms ska man tänka på. Det är ex-fraktkostnaden. Så att det innebär att man som svensk e-handlare kan exportera en produkt som kostar över 500 kronor utan att det läggs på någon moms. För du lägger inte på någon svensk moms och ingen tull. Och jag tror att det här kommer elda på norrmännens redan stora vanor att handla från svenska och amerikanska och tyska och så nätbutiker. Vad tror du det här kan betyda för en liten e-handlare, svensk alltså? Jag tror framförallt det kommer betyda mycket för små e-handlare, för att de stora är ju oftast redan etablerade i Norge idag med norska bolag, och de fungerar som ett norskt bolag och måste betala norsk moms. Medan en mindre aktör, som jag själv då, för jag har en nätbutik som säljer yogamattor. Säger vi i all transparens. I all transparens. Säljer väldigt mycket yogamattor till Norge faktiskt. Och mina dyraste mattor kommer inte under den här gränsen. Men mina budgetmattor kommer ju under här. Så att jag ser med tillförsikt på försäljningen här framöver faktiskt. På norska försäljningen. Men är det som med allsång just att det är fler som tittar i Norge än vad man tror som svensk? Är det fler som tittar på svenska e-handlare än man tror i Norge? För det är inte språkstödet på svenska e-handlar, det är ju engelska och svenska på sin höjd. Nej. Ja, det vet jag inte om jag håller med. Alltså, jag skulle säga att för de flesta e-handlare så är Norge den första utlandsmarknaden. Alltså, de som verkligen har alltså, satsningar på sälj. Men är inte grejen också att som med nästan alla e-handlare så är det inte alltid som man kanske vet att det är en svensk sajt? Eller inte? Nej, norrmännen, alltså Sverige underskattas ju alltid i den här statistiken, för det finns statistik på sånt där, för att norrmännen förstår inte att de handlar från svenska sajter, för att de svenska aktörerna är ganska duktiga på att översätta. På att dölja sig. Ja, på att dölja sig liksom. Så att, och det intressanta är att norska e-handlare, de är ju inte så många till att börja med, men de håller sig bara nationellt. Det är bara liksom en handfull, komplett känner vi ju till. Det är ju egentligen den enda riktigt stora norska e-handlaren som har satsat att sälja internationellt. Så att de verkar släppa, trots att din egna befolkningen älskar att handla på nätet, så verkar norrmännen släppa det här till svenskar och danskar och tyskar och engelsmän. Jag vet, Gina Tricot till exempel, det är ju ett svenskt projekt, men väldigt norskt varumärke, tänker man ju. Men exakt, det drevs från Sverige och hela Jandas projektet, vad jag förstod. Också. Jag pratade med en kille som berättade att en e-handelsleverantör som var i Norge och berättade att när han var på norska e-handlare, hos norska e-handlare i Norge, så alla som jobbar på lagret var ju svenska. Precis som alla som jobbar på krogarna i Oslo är svenska. Svenska ungdomar, så att jag menar, norsk e-handel är svensk, så är det. Men om man tänker, för att nu kommer ju då den norska gränsen för tull är ungefär där den svenska gränsen är nu för köp utanför EU. Om man tänker då så, vad det här kan betyda för Norge, vad skulle en höjd gräns betyda i Sverige, tror ni? Är det rimligt att man har gränser för när man måste betala tull, måste betala moms och så vidare? Rimligt och rimligt. Vi lever ju i en tullunion, så att det tror jag, oavsett vad vi tycker är rimligt eller inte. Så... Men är gränsen rimlig, tänker jag? 200 kronor är ju löjligt, för vad kan du köpa för det idag? Det här, 500, det här är... 500 kronor är den svenska gränsen. Borde den höjas? Svenska. Nej, alltså som e-handlare så måste jag ju säga nej. Men för konsumenter, nej. Jag tror inte det här är något stort problem för svenskar. För att till början med så det är ganska enkelt. Det finns ju rätt mycket att handla bara inom EU. Och det är väl USA. Men Kina kommer ju väldigt starkt. Jag har aldrig handlat för Kina själv, måste jag erkänna. Har du gjort det? Jättemycket. eBay, alltså hälften av handlarna på eBay är ju kinesiska butiker. Alltså om man köper små elkomponenter, man köper liksom små pysselsaker, skönhetsgrejer. Jättemycket kommer från Kina. Nästan allt är fri frakt, för att det typ slängs med i någon container. Men hur lång tid tar det att få grejerna? Alltså det blir så här, ibland kan man få det på mindre än en vecka. Oj. Det är jättemärkligt. Men och då är det just att då köper man ju så små grejer att man i princip aldrig behöver oroa sig för tull. Vad tänker du? Borde gränserna vara högre? Nej, jag tycker att den här ökningen, alltså, med inflationen, så kändes det som ett naturligt steg. Men jag har inga synpunkter på varför man lägger sig på den nivån, eller vad som skulle hända om man ska dubbla den nivån till exempel.
Vi ska ju veta det att svenskar handlar ju ganska lite utomlands faktiskt. Det är väldigt lätt att titta på sig själv och tro att man är världen, och så är det inte. Men det tror jag, du menar att alla inte är som jag? Jag förstår inte vad du pratar om. Nej, så är det tyvärr. Det finns nog många e-handlare som skulle vara glada om alla var som jag. Ja, men så att... Min yogamatta faktiskt köpte butik, förlåt Urban. Nej, men det är okej. Okay. Men jag tror ju samtidigt att det här beteendet kommer att förändras. Jag tror att yngre människor har mindre hämningar än äldre att handla på nätet utomlands. Mm. Jag hör allt fler just sociala närvaro som pratar om MyUS och den här typen av postboxar i USA. Att ja. Det börjar sprida sig i stugorna. Men det är kanske något ni har pratat om sedan tidigare. Men det är just också en reaktion på... Och det är människor som vill typ köpa billigare löpskor och allt sånt där. Saker som kommer upp i klart över 500 kronor. Ja, alltid. För att frakten där brukar ligga på samma belopp. Så att det gäller att man handlar på sig för några tusen lappar för att det ska vara värt det. Men det börjar bli vanligare och vanligare. Mm. Och det handlar just om inte bara billigare priser utan även just snabbt få en iPhone 6 Plus och så vidare. Mm. Och slippa en tullavgift på som kan vara nästan lika mycket som det man har köpt. Ja. Vi ska stanna kvar i USA faktiskt, för nu ska vi prata under den fantastiska rubriken Silicon Valley-romantiken. Vi har ju haft en intervju nu på internetworld.se där en intervju med Andreas Pilström som är lead product designer på Pinterest. Och vi började diskutera lite på redaktionen, så här, vad är grejen, varför älskar vi svenskar att läsa om svenskar i Silicon Valley? Vad tycker du? För du hade också gjort någon intervju, Martin, med någon annan som hade stuckit i NorCal. Precis, jag pratade med en Silicon Valley-utflyttare för några år sedan, just för Internet Worlds räkning, som hamnade på ett företag som köptes upp av Google senare, och de heter Mibo. Men det finns ju, till att börja med måste jag säga, det är ju kudos till Sverige just att vi blir uppmärksammade, för det här är ju de flesta som ni pratar med och som jag har hört talas om som hamnar på den här typen av högt uppsatta positioner i USA och Silicon Valley, de har inte själva sökt sig dit allt, utan de blir ju headhuntade för att de har gjort bra ifrån sig just i Sverige. Och att vi är duktiga på just mycket kring UX-interaktion och konceptuell design och så vidare. Men nej, jag tänkte just bara på det här. Vi gillar att läsa om det för att vi är lite fanboys. Alltså, apropå att svenskar innehar många titlar, så det finns väl inte något land som har så pass många fantaster eller nördar inom allt ifrån espresso till kubanska mörka romsorter och så vidare. I alla fall vill vi gärna tro det själva. Nej, men jag tror just att jag har sett någon undersökning med sådana siffror att det faktiskt stämmer att just per capita så ligger vi väl bra till där. Vad beror det på? Jag vet inte, vår ängslighet tror jag. Precis, du menar att man ska ha någonting att göra mellan september och mars? Just nu fram till mars, ja. Nej, men det här, just vi har ju fanboys då även inom amerikansk teknologisk kultur, alla, just Apple till exempel. Och det gör att vi gillar Silicon Valley och det som händer där då, tror jag. Samtidigt som det roliga är att Silicon Valley är ju inte nödvändigtvis hubben för teknik. Det är bara den här idén om Silicon Valley som gör att kanske just den här branschen så gillar vi den genren svenskar i. Jag går mer igång på svenskar i Berlin, måste jag säga. Jag skulle mycket hellre hänga i Berlin än i Silicon Valley. Fast det är lite annan slags entreprenörskap i Berlin och Silicon Valley. Det kanske är det som lockar mig, jag vet inte. Men jag har alltid haft en dröm om att bo i Berlin. Jag vet inte varför jag inte har gjort det än faktiskt. Men tror ni att det är, om man tittar på både de som drar dit och de som läser om det, är det jobbet, är det prestigen eller är det idén om stämningen som lockar? Allting tror jag. I varje fall för de som verkligen blir headhuntade då. Men de som åker dit alla en skådespelare på vinst och förlust, då är det definitivt det sistnämnda, just att det är bilden av det hela. Jag tror att det är, om det är stressigt i Stockholm just nu i den här sektorn, så tror jag att det är nog 10 gånger värre i Valley. Men är det bara att dyka upp där så får man ett jobb, eller hur funkar det? Nej, jag skulle inte tro det. Nej. Nej, men är det den här idén om, så här, precis som så här, Berlin har idén om, här hittar man en gammal fabrikslokal och så gör man någonting magiskt, att i Silicon Valley så finns de här startupsen där alla får en Segway och man... Alltså, jag tror att svenska, alltså det är ju ända från bort till 1800-talet, har alltid haft en stark mental relation till USA. Så jag undrar om inte det är bara en fortsättning. Men varför skriver vi inte om svenskar i Chicago? Det är nog bara för att vi inte har koll på dem. Nej. Tror du inte det? Eller? Ja, det tror jag. Alltså, vi har väl kanske närmare kontakt med Silicon Valley. Med,
i och med att det finns svenska företag. Och så. Ja. Det tror jag också. Och jag tror sen de som verkligen är på platsen, det tar inte många dagar innan de just finner sig till rätta och det blir så mycket jobb som helst. Jag tror inte de går runt och tänker i flera år att jag är så lycklig. Oj, jag bor i San Francisco. Eller ja, jag bor... Nej, gud vad jag har det bra här och jag lever drömmen. Och ja, det säger ju faktiskt Andreas Pilström i den här artikeln att han tänker inte särskilt på det utan han tänker på företaget han är på. Och sen kan man ju i nästa led fundera på så här, påverkas stämningen på Pinterest av att de ligger i Silicon Valley. Vi ska avrunda med en nyhet som kanske vissa har sett. Det här är att där rubriken ibland är Google tar nyheter från Reddit som låter mycket mer spektakulärt än vad det är. Men det är alltså det att om man söker och de sakerna som är under den här fliken in the news har nu lagt till Reddit som nyhetskälla. Alltså där kommer även komma saker. Och då ett exempel som någon tyckte var roligare att om man googlar på TSA, alltså den amerikanska transportstyrelsen, så kan man, här står det då. Det resulterar både i en artikel från ABC News om hur kremerade kvarlevor blivit utspillda i en väska och ett inlägg från Reddit med rubriken Fuck you TSA. Vad tänker ni om att Google gör Reddit till en nyhetskälla? Jag ser det som att jag tror att Google har liksom inte hämningar när det gäller liksom källor på det sättet. För de är bara intresserade av att plisa sina användare. Om användarna vill läsa liksom länkar på Reddit, då är det de ska ha. Medan man kan som gammal liksom journalist kan man ju tycka att liksom New York Times är bättre än Reddit. Då, men jag tror inte de bryr sig, det är ju bara algoritmer. Liksom. Mm. Ja, det finns ju en logik i det att just blanda upp sina nyheter, att man kan inte bara nischa de nyheter längre för vi konsumenter har inte tillräckligt med tid för att läsa om allmänna nyheter på flera platser så då får nyheterna samla sig. Dagens Industri gör ju det just nu, just att de blandar ju omvärldsbevakning också. Och Reddit har ju blivit en sån kanal för många unga så att Google gör ju rätt där som just går till en kanal där unga gärna uppehåller sig och behandlar det som nyheter. Ett citat från Google är då att we will be pulling from all over the web, which means that we will present as diverse a range as possible, a diverse a range of voices as possible to ensure we get users to the answer they are looking for. Så att man tänker sig att folk kanske tycker att Reddit är en bra nyhetskälla eller åtminstone en källa för nyhetsdiskussioner. Då ska man lägga till det. Är Reddit ett bra val då? Martin. Ja, det är väl helt okej. Däremot så just efter den här fappening här för 2-3 veckor sedan så var det väl lite mindre rumsrent. Men jag kan tänka mig att det här samarbetet... Då kan vi också säga att när det läckte nakenbilder som... Från iCloud-hackningen där som du fortfarande gör tydligen. Då var väl det ett mer rumsrent samarbete för Google att vara lite hippa och jobba med Reddit än vad det är just för stunden. Men jag tror att Google ser mer långsiktigt på det här. För Reddit har funnits ett tag och kommer nog finnas ett tag också. Ja, jag tänker att det är ju också det här att rumsrenheten går ju väldigt mycket upp och ner i vågor. Och att Reddit är väl lite likt Flashback på det sättet att många kanske tänker på det som att där är det liksom snusk och droger. Och hemskheter medan det egentligen lika gärna kan vara långa intervjuer med intressanta människor, de här Ask Me Anything som väldigt många har gjort eller trådar om goda gärningar, intressanta nyhetsdiskussioner och så vidare. Man kan alltid lita på Flashback när det gäller matlagningstips har jag upptäckt. När man googlar så hittar man alltid så här sylt. Bästa yogatråden jag har sett på svenska webben, det är faktiskt på Flashback. Spännande, vad kom de fram till där? Nej, men det var liksom en väldigt intelligent diskussion om olika yogastilar och deras på en hög nivå och väldigt sansat och väldigt balanserat. Även yogavärlden kan vara hetsig där man slåss med olika skickningar och sånt. Men en av faktiskt de bästa trådar jag har sett och andra grejer jag hittat är hur man, det bästa tråd jag hittat hur man får bort färgsläpp i tak och sådana där. Mm. Och sen är man ju alltid där och tittar när någon ny kändis åkt fast för något naturligtvis. Men det är liksom... Hur långt ifrån är Flashback från Google News då? Ja, det är nog en bit kvar där. Det tror jag nog. Fast ja och nej. Det är för att som du säger, alltså, jag tror att i princip alla mediehus i Sverige skickar jättemycket trafik till Flashback just när det kommer skvaller om kändisar. Ja. För att man vet att de kommer göra det arbete man inte själv orkar göra. Så att de inte vågar göra kanske. Ja, precis. Så att det är, jag tror att det är kanske inte nödvändigtvis så himla långt bort. Nej. Och sen är det ju så att jag tror att det är farligt att tro att det finns något ämne som inte kan bli väldigt heta, våldsamma, hatiska diskussioner. Man tänker husdjur, nej, det finns ingenting som. Jag tror inte att jag vågar lova att webbredaktören lägger upp en länk till Flashback-tråden om yoga, men man kan hitta den. Men allt annat som vi har pratat om går att hitta på internetworld.se. Där hittar man
händer det saker utanför. Där hittar man också en krönika av Paulina Modlitma Söderlund som är ny chefmoderator på webbdagarna, som har skrivit lite tips till Stefan Löfven. Och man hittar också en serie intervjuer med olika stora företag som använder Facebook som kundtjänst och hur man gör rätt och vad man ska undvika för misstag. Glöm inte att prenumerera på podden i den poddtjänst som du gillar. Och vi är tillbaka igen om en vecka. Tack Martin, tack Urban för att ni var med. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma.